Tjena, tjena. Ni som tittar på det här har förmodligen en gräsklippare som inte tar laddning eller uppför sig väldigt skumt. Så här kan man lösa det. Fyra sådana här skruvar sitter här framme med de här bläcken. Skruva bort. Kommer man kanske upptäcka att typ den här lilla gröna kabeln är av. Den smyger in här och går ut i det här bläcket, laddbläcket. Så, quick fix. Vi sätter dit en liten annan stump med krympslang och ja, det är väl det hela. Löda ihop dem där. Kan ni se om det är några andra sladdar som är trasiga någonstans. Den där hör inte hit, det var bara reservdelen. Bort med det. Informativt som vanligt, men det är bara fyra skruvar att lyfta på den här och kolla om de här inte har fått avbrott. Troligtvis någonstans. Ja, det var väl allt. Lycka till!